Hallå! Go, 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 Fia!
bra jobbat Sofia. Det var kul. Bra jobbat. Thank you. Bra genomför marsch av samtliga. Skitbra. Jag har inte så jättemycket mer än så, utan de andra två musketörerna får fylla på om det är någonting. Det är en tjej som jobbade vårt över hela banan. Och hon var på rätt ställen 4 gånger. Bra. Riktigt bra genomförd match, tjej. Vi höll nollan. Skitbra på samtliga höll. Hipp hipp! Hurra! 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 Ja, fortsätt då. Det ser bra ut. Bra timeout. Danny. Han hade ju åkt och klarat av. Jag vet inte hur du tar det nu då. Jag har bara på lägen.